Det skulle vara jättekul att åka tillbaka till USA och testa Yonkers där han vann då, Yonkers Trot. Han fick en vila efter, han har bara gått ett lopp efter Elitloppet, så att det är väl lite svårbedömt. Han hinner väl i och för sig göra en start. Vi har väl i ärlighetens namn, det har stått öppet vad han ska starta nästa gång, men lite svårbedömt är det med loppet på Yonkers. Alternativet är att han har vunnit nästan allt som finns i USA. Han var ju nära att vinna trippelkronan och förlora målfoto på i Hamiltonian. I Sverige har han vunnit alla lopp som finns. Det finns ju ett lopp som jag väldigt gärna skulle vilja prova Nuncio i. Han är ju en sån otroligt tuff häst. Han har ju vunnit så många lopp utvändigt ledaren, och han tål ju att gå väldigt hårt tempo, och så att det känns som det skulle vara väldigt intressant att starta honom i Prix d'Amérique. Det känns ju som en dröm för mig som är så otroligt, jag har så otroligt intresse för hästar, och en dröm vore ju såklart att komma till Harrisburg, till Lexington och se unghästar efter Nuncio. Så att jag har inte bestämt, han är, har förfrågningar egentligen varje dag om att han ska gå till Aven här i Europa och såklart till USA. Men jag vill väl återkomma, men jag måste snart bestämma mig. Nuncio kom ju hit till Sverige som fyraåring, och han är ju väldigt speciell häst i träning. Han, det är inte den hästen som jag har haft otroligt bra hästar som han åker ut och kör med, testar. Han är en svårtränad häst, men han känns fantastiskt fin. Nästan det bästa han har gjort sedan han kom till Europa. Som fyraåring så vann han de viktigaste loppen. Som femåring då så var han helt obesegrad. Jag tror han hade 14 raka segrar till det här året då, 2017. Förlorade ju inte ett endaste lopp. Vann ja, de största loppen som man kan vinna i Europa. Så att han har varit en fantastisk häst här. Han har ju en sån otrolig löpskalle. Det är klart att det skulle vara otroligt roligt att komma tillbaka till USA och slå förhoppningsvis USAs bästa hästar. Jag har ju två andra kanonhästar som säkert har en högre form. Ska man möta de bästa hästarna i världen? VM är fantastiskt lopp och tuffa motståndare, så man måste nog vara riktigt bra i år. Jag har två andra jättefina hästar. Bodsted är en häst som ja, väldigt bra sprinter. Han går på alla distanser. Cruzado är också en väldigt fin häst. Så att det kan vara spännande. Jag har ju vunnit VM en gång. Det skulle vara kul att komma en gång till och försöka slå de bästa hästarna.